Fiskuppfödning i vattenbruk lyfts ofta fram som en framtidsbransch och det görs satsningar på att den ska växa. Djurens Rätt vill sätta fokus idag på det som inte själva kan göra sin röst hörd. Här handlar det om fiskarna som i statistiken fortfarande mäts i ton och inte i antal individer. Varmt välkomna till dagens webbinarium som Djurens Rätt håller. Jag döpte till Simma lugnt eller sätta fart. Så stärker vi djurskyddet för fiskarna. Mitt namn är Sebastian Wiklund. Jag arbetar till vardags som samhällspolitisk chef hos oss här på Djurens Rätt. Och det är jag som kommer att moderera det här seminariet. Vi har också med oss några gäster som jag ska presentera för er. Det är Per Hjelmstedt, forskare på SLU på institutionen för husdjurens miljö och hälsa. Du undersöker ju välfärdsfrågor hos uppfödda fiskar, framförallt vad gäller slakt, där du har tittat på hur olika stressfaktorer påverkar beteende och fysiologi hos olika arter utav uppfödda fiskar. Hjärtligt välkommen Per. Var det en rättvis beskrivning eller någonting som du vill tillägga i den här presentationen av dig? Tack så mycket. Nej, det sammanfattar nog ganska bra vad jag håller på med. Bra, då går vi vidare till nästa gäst. Det är Jytte Guteland, riksdagsledamot för Socialdemokraterna och ledamot i miljö- och jordbruksutskottet. Du kommer ju direkt från Bryssel där du tidigare har visat särskilt intresse och omtanke för djuren i djurindustrin. Hjärtligt välkommen du också, Jytte. Är det någonting som du vill lägga till i den här presentationen av dig? Nej, det passar väldigt bra. Tack. Och den tredje och sista gästen är vår egen etolog, Linda Björklund, sakkunnig etolog hos oss här på Djurens Rätt, med en lång och gedigen erfarenhet av arbete med olika djurslag i djurindustrierna, varav fiskar är ett område som du har tittat närmare på. Jag tänker, Linda, att många säkert vet vad en etolog gör, men för säkerhets skull kanske vi kan säga någonting om vad du gör till vardags här hos oss på Djurens Rätt, Linda. Ja, tack. Jag är sakkunnig inom vår samhällspolitiska enhet och där samarbetar ju vi och jag står för sakkunskapen inom några områden för olika djurslag i vårt påverkansarbete, som till exempel vad gäller fiskarna då. Slakt och transporter är andra områden jag jobbar med. Jag är med och jobbar en hel del också i vårt internationella arbete i samarbete med Eurogroup for Animals och andra djurskydds- och djurrättsorganisationer. Så kan man väl säga kort. Tack Linda. Ja, men då vet alla ni som är med här på webbinariet idag vilka som sitter här i panelen. Jag ska säga någonting om upplägget också så ni vet hur tiden ser ut här till 12:15 har vi på oss. Vi gör som så att Per har absolut den längsta tiden här för att förklara vad han har sett och upptäckt i sin forskning och presentera olika problem som också finns och eventuella möjliga vägar framåt. Så att du får en 40 minuter cirka. Och därefter så lämnar vi ordet över till dig Linda som kommer att ta upp några punkter om vad Djurens Rätt tycker är särskilt viktigt att titta på och prioritera också i den här ganska så stora ämnet får man ändå säga. Och du kommer även säga någonting om läget i både i Sverige och i EU där vi ser att det rör på sig lite. En 10 minuter där. Och sen efter det så tänker jag att vi lämnar över ordet till dig så får berätta lite vad du ser som angeläget inom politiken att göra. Och därefter det så följer en diskussion mellan oss paneldeltagare. Vi har jag har inte kollat efter hur många deltagare vi är, men det är ganska så många. Jag tror för några dagar sedan så var den 60-70 stycken, så att det är heller som lyssnar här. Och ni får gärna lov att om ni har frågor som ni vill ställa så får ni gärna lov att göra det. Det gör ni i sådana fall då som deltagare i Q&A-funktionen här på Zoom. Då skriver ni det och så tar vi med oss det här i slutet. Naturligtvis i mån av tid och så vidare. Vi vet inte hur många frågor och sånt där som kommer in, men vi försöker alltid lyfta in någonting. Så gör gärna det. Och då får ni hemskt gärna lov också säga vilka ni är och var ni kommer ifrån, från vilken organisation, om det är så. Men då så,
Då tänkte jag börja med att lämna över ordet till dig Per som har din presentation så får du köra den här. Tack så mycket. Då ska jag se här att det funkar med skärmdelningen som alltid är spännande. Så. Ser det bra ut? Ser snyggt ut, jättebra. Ja, vad fint. Ja, jag får börja med att tacka för introduktionen och även inbjudan för att få komma hit och presentera lite det arbetet som jag håller på med idag. Jag heter Per och jobbar på Sveriges lantbruksuniversitet. Och tidigare i år så försvarade jag min avhandling där fokus låg på att just fiskvägsvälfärd och i första hand då fokus på frågor som rör just slakt av fisk. Och syftet med den forskningen är ju just att öka kunskapen kring hur vi ska kunna slakta fisk på ett bra sätt. För att det finns ju väldigt stora kunskapsluckor kring de här frågorna. Och jag ska visa lite av de resultat och slutsatser som vi har kunnat dra ur de här studierna. Och jag hoppas att det kan inspirera till ett intressant samtal senare. Men jag tänkte börja med att dra en väldigt kort bakgrund och introduktion lite till vattenbruket där också. Och kanske börja ända från början. Och det finns tecken på att människan började hålla på med vattenbruk för så länge som för 8000 år sedan. När man fångade vilda fiskar och stoppade dem i dammar för att kunna föda upp dem. Ha dem lite mer nära till hands. Vilket sen också utvecklades till att man började ha fiskarna tillsammans med sina risodlingar. Det här skedde mycket i Asien. Där man odlar ris i vatten och de här fiskarna då kan äta upp eventuella skadeinsekter samtidigt som de gödslar, bidrar med gödsel till odlingarna och kan även själva bidra till mat. Och om vi tar ett stort kliv framåt i historien till ungefär 1950-talet så började man utveckla mer foder utvecklats just mer för fisk, vilket gjorde att man kunde intensifiera vattenbruket och kunna hålla fiskarna helt separata och utfodra dem utifrån. Och är väl kanske det jag misstänker att de flesta i Sverige åtminstone tänker på när man tänker på vattenbruk, just där att man har tankar inomhus eller i dammar eller i stora nätkassar ute till havs eller i sjöar och sådär. Och som man, där man håller enbart fisk då, som man föder upp. Och om vi tittar på hur utvecklingen har sett ut då av vattenbruket sen 50-talet ungefär, så kan vi ju se den här figuren att då 1950 så kom ju i princip all produktion av fisk för mänsklig konsumtion kom från det kommersiella yrkesfisket, alltså fångst av vildfisk, vilket då representeras av det här orangea och röda fälten i den här figuren. Medan vattenbruket då, som representeras av de här två blå fälten, stod för en väldigt liten andel av produktionen. Och kan vi se då att någonstans på 80-talet så kan vi se att den här ökningen avstannade lite grann och blev en mer platå. Vilket kan förklaras med att man då har nått något slags maximalt uttag av vildfångad fisk. Att det går inte att fiska mer. Man kan inte fånga mer fisk än vad man redan gjorde då. Men efterfrågan på fisk för konsumtion fanns ju kvar. Befolkningen världen överökade, vilket då gjorde att vattenbruket kunde börja
växa och ta större andelar. Och idag så bidrar vattenbruket ungefär med varannan fisk som vi äter, sett ur ett globalt perspektiv då. Men vad betyder den här figuren då lite mer specifikt på individnivå, djurskyddsnivå? Om vi jämför med de mer traditionella lantbruksdjuren, hur många som föds upp och slaktas varje år, så toppas ju den ligan av kyckling, där man slaktar någonstans runt 50 miljarder kycklingar varje år globalt sett. Och som Sebastian sa, fiskar rapporteras inte i individer utan i antal ton, vilket gör att det är väldigt svårt att veta hur många fiskar som faktiskt slaktas i vattenbruket varje år. Men de uppskattningar som har gjorts landar någonstans kring att det slaktas någonstans mellan 50 och nästan 170 miljarder fiskar varje år. Så sett ur det perspektivet så är fiskar den djurgrupp som är den absolut största djurgruppen inom djurproduktionen. Och vi också jämför lite då med vår syn på fiskar jämfört med de här landlevande djuren, så har ju inte fisken haft samma status som däggdjuren på många sätt, utan har betraktats på som kanske mindre värda och mindre kännande och sådär. Och även om det finns, man börjar se en förändring kring medvetenheten kring fiskarna, så dras de antagligen fortfarande med de här gamla föråldrade föreställningarna om fiskarnas oförmåga till det mesta. Och det här med 3 sekunders minne som en guldfisk tror jag att de flesta har hört någon gång. Men faktum är att forskning har visat att fiskar kan ha ett ganska bra minne. Om vi tar som exempel verklighetens Nemo, de här fiskarna som lever på korallreven och bygger bon eller har bon i anemoner som skyddar dem från olika rovfiskar. Har man sett att de här fiskarna, för att kunna hitta hem till sina bon igen, så skapar de mentala kartor över området runt omkring här och hittar landmärken så att de ska kunna hitta tillbaka till sitt hem. Och fisken till höger är någon form av smörbult, och där har man också sett att en art av smörbult som lever i de här strandnära områdena i tidvattenzonerna. Och när det är högvatten så kan fiskarna simma omkring och memorera hur botten ser ut. Så när det blir lågvatten, vattnet försvinner, så stannar de här fiskarna kvar i de tidvattenspölar som bildas på stranden. Och är det då till exempel en väldigt varm och solig dag, det blir väldigt, väldigt varmt i den här pölen och fisken behöver ta sig ut i havet igen, så har den då gjort en karta över hur de här pölarna är placerade på stranden, så att de kan hoppa mellan de här pölarna och komma ihåg och minnas hur botten ser ut för att kunna ta sig ut dit. Och det har man kunnat se i bägge de här exemplen, att de kan komma ihåg de här kartorna under en ganska lång period, att om man tar bort de här från sina områden och sen sätter tillbaka dem på samma ställen, så kan de liksom ha kvar de här mentala kartorna i flera veckor eller ibland i flera månader. Det finns också mycket forskning och studier på olika typer av beteenden hos fisk. Tänkte ta ett exempel här på den här putsafisken. De här mindre fiskarna som vi ser på bilden lever på korallreven, där de har en ganska speciellt liv på ett sätt. För att på de här reven så kan de här fiskarna
skapa vad man kallar för putsarstationer, det vill säga områden där större fiskar, rovfiskar, de kan komma dit. Och de här putsarfiskarna kan då komma och beta av parasiter och sånt på de här stora fiskarna utan att de blir attackerade av de här fiskarna. Så de lever ju i en symbios som gynnar både de större och de mindre fiskarna. Men då har man kunnat se också att de här putsarfiskarna är så riktiga ögontjänare. För att om de håller på och putsar en större fisk och upptäcker att det är en annan fisk, en potentiell kund, om man säger så, som står och tittar på, har man sett att då ger de här fiskarna extra bra service då för att motivera den här andra fisken att välja deras putsarstation senare. Men så har man också sett om det inte står någon annan fisk, potentiell kund att titta på, så kan de här fiskarna istället börja fuska och slarva och kanske istället för att äta parasiterna kanske tar en liten bit av huden på de här fiskarna istället. Så de har ju helt klart kan dra någon form av slutsatser kring sociala samband. Och det här var några exempel på olika beteenden, och vid sidan av beteenden så har det även gjorts forskning på fiskarnas förmåga att uppleva smärta. För 20 år sedan ungefär så kom det en studie där man hade visat att fiskar har smärtreceptorer i ansiktet. De här symbolerna på bilden. Och de här receptorerna då kan reagera på olika typer av stimuli som värme eller tryck eller stimulering av irriterande ämnen och sånt. Och när man då utsatte de här fiskarna för den här behandlingen så uppvisade de beteenden som man då menar pekar på någon slags smärtupplevelse hos fiskarna. Men också att man kunde undvika de här beteendena om man även gav fiskarna smärtlindring i samband med den här smärtsamma stimulit. Vilket då menas på att det här är ett sätt att visa att fiskarna kan uppleva smärtan. Och det är ju alltid vanskligt och svårt att försöka sätta sig in i hur det är att vara en fisk eller något annat djur för den delen. Men oavsett så var min poäng lite här att de här fiskarna, man har ju uppmätt förmågor som vi gärna annars kan jämföra med förmågor som vi ser hos däggdjur till exempel. Och som vi på något sätt kan förstå lite grann. Så med bakgrund av det här delvis så ingår ju, så betraktar vi idag fiskar som kännande varelser. Och fiskarna då inom vattenbruket i Sverige och inom EU omfattas av de djurskyddslagarna och djurskyddsförordningarna som finns kring hur vi ska hålla fiskarna. Men räcker det bara att stoppa in ordet fisk i de här lagarna? Ja, alltså ett problem lite grann är ju att de här lagarna har ju bara ganska generella regler för just hur man ska hålla fisk. Vilket väl antagligen beror på att från början så skrevs de här lagarna i första hand med fokus på mer traditionella landlevande djur. Vilket inte alltid är helt lätt att översätta på hur man ska ha fisken på bästa sätt. Och om man också tar hänsyn till då att inom vattenbruket så finns det ju, så håller man ju hundratals olika arter. Och alla de här olika fiskarterna kan ha helt olika krav och behov på
vilken typ av foder de ska få, hur tätt de ska vara, olika typer av krav på att vattenkvaliteten ska vara bra och så vidare. Så det är väldigt svårt att skriva generella riktlinjer för hur man ska kunna hålla fiskar på bästa sätt. Och ett problem är ju då att vi saknar så pass mycket kunskap för att kunna göra det här. Och det är ju lite de frågorna som jag har sysslat med då, just med målet att ta fram mer kunskap kring det här. Och det projektet som jag har varit med i har varit ett samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet och Göteborgs universitet. Det vi har samarbetat även mycket då med producenter, vattenbruksproducenter och även utvecklare av olika typer av bedövningsutrustning och så till exempel, vilket har gjort att vi har haft en bra möjlighet att testa de här sakerna. Och fokus kring där har ju delvis varit de mer fiskarterna som vi traditionellt har haft i svensk vattenbruk, som framförallt har bestått av uppfödning av regnbåge och röding, som är ju sådana arter som kan trivas på våra nordliga breddgrader och kan hållas i sjöar och i kassar. Och även tittat lite på andra arter också som skulle kunna ingå i en utveckling av svensk vattenbruk. Men fokus har också mer och mer hamnat på lite mer exotiska fiskarter som vi traditionellt inte har haft i Sverige tidigare, men som har funnits i andra delar av världen ganska mycket. Och det har ju möjliggjorts till stor del tack vare utvecklingen av de här recirkulerande vattenbrukssystemet där man kan kontrollera vattentemperaturer och sånt. Vilket gör att man kan föda upp även nya fiskarter som har andra positiva egenskaper för vattenbruket. Men även här så gäller det ju att det finns en ganska stor kunskapsbrist kring just hur vi ska ta hand om de här fiskarterna och hur vi ska slakta dem. För om vi ska gå in lite mer på slakt av fisk. Själva avlivningen av djur i Sverige sker genom avblodning. Man stryper blodtillförseln till hjärnan som efter en liten stund orsakar medvetslöshet hos djuret, och ytterligare lite senare dör djuret av det här. Och så här kan man ju inte göra, utan för att ur ett djurskyddsperspektiv kunna uppnå en bra slakt så kräver det att man bedövar djuret innan avblodningen påbörjas. Så att djuret är medvetslöst innan man strupskärningen sker. Och att fisken fortsätter att vara medvetslös ända tills den har dött. Och då har vi uppnått det som vi kallar för de kraven som finns helt enkelt ur ett djurskyddsperspektiv. Och om vi nu tittar lite grann på vad som händer och vilka behov som finns vid bedövningen. Så om vi tar ett typiskt däggdjur, om det finns något sånt. Så utan bedövning så orsakar avblodningen medvetslöshet hos djuret efter någon minut, lite grovt räknat så där. Sen förlorar den medvetandet på grund av det här. För fiskar däremot så
tar det mycket längre tid för hjärnan att bli medvetslös av på grund av den här blodförlusten till hjärnan. Och det skiljer sig också ganska mycket mellan olika arter. Och man har testat att se hur lång tid det tar för olika fiskarter att faktiskt förlora medvetandet av på grund av blodförlust. Och några exempel är att för en lax till exempel så kunde man se att den visade tecken på att vara vaken upp till 7 minuter efter man skar av blodtillförseln till hjärnan. Och för andra fiskarter så kan det ta längre tid, utan en kvart eller en halvtimme. Och så finns det ju extremexemplen. Ål till exempel, där man kunde se att det avhuggna huvudet på en ål visade tecken på att vara vaken i flera timmar efter att huvudet hade huggits av. Så det finns ju en ganska stor skillnad här om vi jämför då fisk med däggdjur. Vilket också medför då att det ställs höga krav på att den här bedövningen som man ska utföra faktiskt uppfyller de här målen då på att bedövningen ska ske omedelbart. Och framförallt att fisken inte ska återfå medvetandet under den här avblodningen då, som kan behöva vara ganska lång. Och det finns, och vi har gjort en del studier kring det här. En metod som används för att bedöva fisk i Sverige fortfarande i viss utsträckning är bedövning i koldioxid. Jag ska visa en liten kort videosnutt här på från våra försök. Här har vi en tank med vatten som vi har bubblat med koldioxid så att vattnet är helt mättat med koldioxid. Och när fisken hamnar där då så ska den här höga koldioxidhalten orsaka bedövning och medvetslöshet hos fisken. Men det blir ju ganska uppenbart när vi tittar på den här att den här fisken uppvisar ju tydliga tecken på kraftig stress, panik. Den försöker fly därifrån. Är aktivt simmande och den här metoden orsakar ju inte alls den här omedelbara medvetslösheten som man då är ute efter. Och jag ser att den börjar bli lite groggig men ändå visar tecken på att röra sig fortfarande. Och när vi då gick in och tittade lite på de här olika tecken på medvetslöshet vid koldioxidbedövning så kunde vi se att det tog någonstans 30-90 sekunder för fiskarna att förlora balansen, alltså ställa sig med buken upp. Och fiskarna slutade ventilera ytterligare några minuter senare, vilket ju då uppenbarligen är ett tecken på att det tog lång tid för fisken att bli bedövad av det här. Jag kan även påpeka det att det här, hur lång tid det tar för fisken att bli bedövad i koldioxid beror också väldigt mycket på vilken vattentemperatur som den bedövas i. Så i kalla vatten, när det är kallt, så tar det längre tid för dem att bli bedövade än om det är i varma vatten och vattnet är varmt. Men frågan är ju också om är fisken verkligen medvetslös bara för att den har slutat röra på sig? Räcker det här att titta på det här? För när man har utvärderat olika bedövningsmetoder tidigare på landlevande djur så har man också använt sig av mätningar av hjärnaktivitet för att kunna säkerställa att den här bedövningsmetoden faktiskt har orsakat medvetslöshet.
vilket även EFSA rekommenderar att man gör för bedövning av fisk också. Men det här har ju varit, det är ganska krångligt att mäta hjärnaktivitet på en fisk. Tidigare har man fått operera in de här elektroderna i huvudet på fisken, vilket är såklart kan vara negativt för fisken naturligtvis, men även tekniskt ganska svårt. Men lyckades vi utveckla en metod där vi istället suger fast de här elektroderna på huvudet på fisken, vilket gör att vi ganska relativt lätt i alla fall kan sätta på och ta bort de här elektroderna som då kan spela in hjärnsignalerna eller signalerna som uppstår i hjärnan för att mäta hjärnaktiviteten. För det är skillnad på den här signalen, ser olika ut beroende på om fisken är vaken och vid medvetande eller när den har blivit medvetslös. Och man kan titta på det här med lite olika sätt, men vad vi har gjort är att vi har tittat på om hjärnan svarar på ett stimuli av en blinkande lampa helt enkelt. Så när fisken är vaken så kan man på den här EEG-signalen se att det reagerar på det här ljuset. Och då ska det se ut så här ungefär. Men när fisken är medvetslös och helt borta så kan inte hjärnan längre reagera på den här blinkande lampan. Så vi kan använda det här för att testa olika bedövningsmetoder. Och i den bästa av världar så ser vi någonting sånt här. Vi ser att innan bedövningen så kan vi se att fiskens hjärna svarar på det här ljusstimulit. Och i bästa fall så kan vi se att den här förmågan upphör omedelbart efter bedövningen. Och att den fortsätter vara försvunnen. Så att vi har tid att utföra den här avblodningen utan att den hinner återfå medvetandet under avblodningen. För vad man, om den här bedövningsmetoden inte lyckas skapa den här omedelbara medvetslösheten, så kan vi då se det genom att vi kan fortsätta plocka upp ett EEG där vi kan se att fisken fortfarande reagerar på den här lampan, vilket då riskerar att man utför den här strupskärningen och avblodningen innan fisken har förlorat medvetandet. Eller tvärtom så kan man också upptäcka om fisken håller på att återhämta sig efter bedövningen. Vilket naturligtvis är viktigt också, att den inte återfår medvetandet innan den har, innan avblodningen har fullföljts. Så om vi återgår lite då till den här bilden på hur det såg ut under koldioxidbedövning, där vi även testade att mäta hjärnaktiviteten, så kunde vi se att hos vissa av de här fiskarna så kunde vi uppmäta hjärnaktivitet i upp till 7 minuter efter att de hade stoppats ner här. Det vill säga i flera minuter längre efter att de andra tecknen på att fisken är bedövad hade upphört. Så orörlighet innebär inte nödvändigtvis att fisken har blivit medvetslös. Så vi behöver kunna göra mätningar på hur hjärnan kan svara under bedövningen för att vara säkra på att fiskarna faktiskt har blivit korrekt bedövade. Så koldioxid är känt sedan tidigare, är en utdragen process. Men
Vilka alternativ finns då för att bedöva fiskarna i samband med slakt för att försöka uppnå det här? Och ett alternativ som har lyfts är ju slagbedövning. Att man med hjälp av en klubba eller, som vi har testat, en lufttrycksdriven bultpistol. Det finns även exempel på automatiserade slagmaskiner där man helt enkelt slår fisken över huvudet, över hjärnan, vilket då syftar till att orsaka en omedelbar medvetslöshet. Man knockar dem helt enkelt. En annan metod som har fått ganska mycket uppmärksamhet är elbedövning av fisk som kan utföras antingen när fisken är nedsänkt i vatten. Och så har man två elektroder som omger den här fisken. Eller i luft när fisken får passera på ett, någon slags rullband. Och så hänger det elektroder från ovanifrån. Och när de nuddar de här hängande elektroderna så bryts strömmen. Och det passerar en elektrisk ström genom fisken. Vilken då syftar till att orsaka medvetslöshet. Och det här vet man kan fungera. Men effektiviteten av elbedövning beror på en väldigt många olika variabler. Till exempel om man använder likström eller växelström. Hur elektroderna är positionerade i förhållande till fisken. Hur hög spänning du använder. Hur länge de exponeras för den här elbedövningen och så vidare. Och man vet också att det finns skillnader i känslighet för elbedövning mellan olika arter. Och vi har också även upptäckt att det verkar skilja sig ganska mycket åt olika, mellan olika utrustningar. Så vi har undersökt både slagbedövning och elbedövning på lite olika fiskarter och testat att använda den här lufttrycksdrivna bultpistolen på regnbåge och lyckades få ganska bra resultat med hjälp av det här. Alla fiskarna som vi testade blev omedelbart och permanent bedövade, vilket skulle ge gott om tid för att utföra avblodningen. Men det finns också exempel på, från till exempel från lax, där man har försökt med slagbedövning att man kan helt enkelt utföra slaget fel, man kan missa hjärnan, man kan träffa, inte använda tillräcklig kraft, vilket då riskerar att fisken inte blir medvetslös eller att möjligen att den blir övergående. Även testat den här typen av slagbedövning på klarias och tilapia, som är två av de varmvattensarter som används mer och mer. Testat bedövning med dem. Och där kunde vi se genom att använda den här klubban för att bedöva klarias, så kunde vi se att vi lyckades orsaka en omedelbar och permanent bedövning, medan vissa individer blev inte bedövade överhuvudtaget, utan det handlade väl helt enkelt om att missade slag, man träffade fel helt enkelt. Vi har lite pågående försök där vi tittar på den här andra tilapian, den lite rosaktiga fisken längst ner, och använt bultpistolen. Och det är inte riktigt färdigt än, men de resultaten vi har än så länge verkar lovande. Så att det här verkar kunna vara en
metod som fungerar för att bedöma den här fisken, fiskarten. Så för att sammanfatta lite grann, att slagbedövning kan fungera, men det finns en risk att man helt enkelt missar hjärnan på fisken, träffar fel. Och sen så finns det ju såklart en del praktiska begränsningar kring det här, att fisken hanteras individuellt, så det blir ganska arbetsintensivt. Fisken kan behöva hanteras i samband med slakten, vilket i sig skulle kunna vara stressande för dem. Men det skulle kunna vara en väg framåt i alla fall. Vi har även undersökt elbedövning av de här två fiskarterna när de har varit i vatten. Och det är känt sedan tidigare att de här fiskarterna kan klara av ganska kraftiga elbedövningar. Vilket även var vad vi hittade. Vi maxade kapaciteten på vår utrustning, men kunde ändå se att bägge de här fiskarterna började återhämta sig efter en liten stund. Vi lyckades bedöva dem, fast återhämtningen skedde relativt snabbt efter det här. Så elbedövning i sig verkar inte riktigt göra det här. Men däremot så upptäckte vi att om vi direkt efter elbedövningen la ner dem i isvatten och kylde ner dem, så kunde vi fördröja den här återhämtningen så att de inte återhämtade sig. Så att en väg framåt för de här arterna i alla fall skulle kunna vara att använda en elbedövning för att orsaka en omedelbar medvetslöshet, men sen för att förlänga den här perioden, att man då kyler ner den efteråt så att avblodningen kan ske utan att de vaknar upp. Ja, lite kort sammanfattning kring det jag precis sa. Elbedövning kan funka, men för de här arterna så kan man behöva utföra eller följa upp elbedövningen med någonting annat för att man ska fortsätta. De ska vara fortsatt bedövade. Vi har även undersökt elbedövning hos regnbåge. Och en skillnad om man tar laxfiskar jämfört med andra fiskar är att de är mycket känsligare för elbedövning, så man behöver inte maxa utrustningen på samma sätt. Däremot om man använder för kraftiga en för kraftig elbedövning, så istället kan det orsaka skador på fisken som då försämrar produkten. Det kan bli blödningar eller skelettskador eller så där. Där försökte vi att bedöva dem med el, men upptäcktes samma sak där, att efter en liten stund så började de återfå medvetandet. Och när vi inte kunde öka spänningen mer, eller det elektriska fältet som fisken utsattes för, så testade vi istället att förlänga exponeringstiden. Och upptäckte då att om vi exponerar dem för det här elektriska fältet i minst 30 sekunder, så kan vi uppnå den här omedelbara och permanenta bedövningen hos regnbågarna. Vi tittade även på den här andra typen av elbedövning, det här torrelsbedövningen. Och där vi har sett lite liknande problem där, att vi kan orsaka en omedelbar bedövning, men fiskarna verkar som att de kan återhämta sig efter en liten stund efter det här. Så elbedövning behöver vi fortfarande hitta bättre lösningar på. Men problemet är lite grann att vi ser att det kan fungera. Men just att det är så väldigt många variabler som påverkar effektiviteten av det här, så
så är det svårt att komma med generella riktlinjer kring det här. Och att man kan behöva testa olika, varje specifik utrustning. Tiden rinner på. Jag ska bara sluta med att blicka framåt lite grann här. Jag har visat lite grann av det arbetet vi har gjort på några fiskarter. Hur vi ska slakta dem på ett bra sätt. Vi har fortfarande flera hundra fiskarter kvar som kan behöva artspecifika riktlinjer kring det här. Så det är naturligtvis relevant att fortsätta titta på det här. Jag sa inledningsvis att fiskar är den djurgrupp som är den vanligaste när det kommer till djurproduktion. Inte helt sant. För om man tittar på vattenbruket och antalet kräftdjur som föds upp och slaktas, så är det antalet väldigt mycket större. Och forskning som pågår just nu och fått lite uppmärksamhet på senaste tid visat att det finns tecken på att även olika typer av kräftdjur har den här förmågan att uppleva smärta. Vilket ju är en fråga som säkert kommer dyka upp. Och om ni noterade, y-axeln växte ännu mer där. Vi har pratat mycket om välfärd för fisken i vattenbruket. Och att det är väldigt, väldigt stort antal individer. Men det finns ju även en till gruppfisk som lite indirekt kan ingå där. Och det är ju de vildfångade fiskarna som används som foder för att föda upp de här fiskarna. Och de vildfångade fiskarna ingår inte i någon, är inte skyddade av någon djurskyddslagstiftning sådär. Men i och med att det är så pass stort antal individer vi pratar om här, jag tror att Linda kommer nämna det lite senare också, så finns det ju ändå ett utrymme för att börja kika lite grann på om man kan göra någonting för att förbättra välfärden även för foderfisken. Nu har jag dratt över lite grann, så jag säger tack för att ni har lyssnat. Det är vi som ska tacka Per. Otroligt att få höra om alla de kunskaper och sånt där som ni har fått in. Väldigt, väldigt intressant. Jag skickar direkt vidare till dig, Linda, för att köra din presentation också. Varsågod. Tack. Tack så mycket. Då ska jag sätta igång min presentation. Men jag ska ju få berätta om djurens rätts arbete för fiskarna några minuter här. Linda Björklund, sakkunnig etolog på djurens rätt, är jag. Jag börjar med att säga att vi har precis tagit fram ett nytt positionspapper om just vårt arbete. Om våra förslag på åtgärder som vi ser behövs för ett stärkt djurskydd och ökad djurvälfärd för fiskar. Och det kommer att finnas på vår hemsida från och med imorgon. Så håll gärna utkik där eller hör av er till mig om ni vill att jag skickar det till er. Det finns också i en engelsk version. Här har vi viktiga åtgärder som vi ser som behövs. Jag kommer gå igenom dem var och en för sig. Så jag behöver inte gå in på och läsa upp dem för er här, utan vi tar dem en i taget. Fiskar ska i högre grad börja ses och behandlas som de levande kännande individer de är. Ja, det är ju grunden. Att fiskar allt mer behöver börja ses och behandlas som de djur som de är. Så djurens rätt, vi sprider information. Vi vill öka kunskapen om fiskar genom att bland annat anordna webbinarier som idag. Vi gör allt vi kan för att fiskarna inte ska glömmas bort och prioriteras ner. Och det är ju ett långsiktigt arbete, men det rör på sig. Det blir allt fler som
införliva fiskarna i sitt arbete och i diskussioner om djurskydd och djurvälfärd, skulle jag säga. Så det är positivt ändå. En positiv utveckling. Den andra åtgärden och även en till där om forskning. Vi ser att det behövs stärkt djurskyddslagstiftning för fiskar, både i Sverige nationellt och på EU-nivå, inklusive ett förbud mot koldioxidbedövning av fiskar vid slakt, som ju Per har berättat om. Det behövs lagstiftning som omfattar hela fiskens liv, inklusive transporter och slakt. Och det är ju aktuellt här på EU-nivå, så pågår det ett arbete hos EU-kommissionen. De jobbar med att ta fram reviderad och ny djurskyddslagstiftning. Och vi menar att det är väldigt viktigt att fiskarna tas med där i det arbetet. Det handlar ju framförallt om fiskarna i vattenbruket, det vill säga de uppfödda fiskarna. Och som jag sa, hela fiskens liv behöver omfattas. Idag omfattas ju fiskarna i vattenbruket, det nämnde Per också. De omfattas av djurskyddslagstiftning, men det är för det mesta mer generella skrivningar bara. Det saknas detaljerade föreskrifter. De som finns om själva uppfödningen innan slakt, de behöver utökas. Och det behöver tas fram nya föreskrifter om slakt av fiskar. Det finns det inte idag. Det är bara de mer generella skrivningarna i lag och förordning som säger att fiskarna ska slippa onödigt lidande och obehag som gäller. Bedövning före slakt ska ske så att djuren snabbt blir medvetslösa och medvetandet får inte återkomma. Det gäller fiskarna, men sen finns det inte detaljerade regler. De omfattas ju också av djurskyddslagstiftning på EU-nivå, men det saknas detaljerade regler där också. Och hand i hand med det här så går ju mer resurser till forskning om djurskydd. Överlag vad gäller hållning och hantering av fiskar, men vi vill särskilt trycka på behovet av forskning om djurskydd vid slakt av fiskar. Det är en aktuell och akut fråga. Vi behöver ett, nu ska vi se, det första där har jag sagt, jag var lite sen på att klicka fram, om att EU-kommissionen jobbar med det här. Koldioxidbedövningen, det behövs ett slutdatum för när den metoden inte längre ska få användas och mer resurser. Aktuellt i Sverige just nu är att Jordbruksverket, som ju ansvarar för de mer detaljerade reglerna, de håller på att göra ett arbete med att se över och uppdatera de reglerna, slaktföreskrifterna. Och där menar vi också att det är jätteviktigt att fiskarna tas med i det nationella arbetet. Vi ser, jag ska inte missa någonting här. Ja, nu kommer vi in lite grann på de viltfångade fiskarna också. Som Per nämnde i slutet av sin presentation. Här, de är ju oerhört många individer. Och som av fiskarna som fångas i det svenska fisket så används de allra flesta till produktion just av foder. Varav en stor del går till foder till just fiskar i fiskeuppfödning. Så det hänger verkligen ihop, fiskeuppfödning och fiske. Så, och de här fångstmetoderna i fisket och hanteringen av fiskarna efter fångst, det orsakar de här individerna ett stort lidande. Det är uppskattningsvis 1 till 2 000 miljarder fiskar. 1 till 2 biljoner alltså fiskar som fångas och dödas varje år globalt i fisket. Och här menar vi att det är av största vikt
att gå över till fångstmetoder som orsakar minsta möjliga lidande och att säkerställa att fiskarna görs medvetslösa på ett snabbt och smärtfritt sätt när de har tagits upp på fartygen, när de har fångats, och att medvetandet inte får komma. Alltså samma som ju gäller vid slakt av uppfödda fiskar, borde gälla även för de viltfångade. Men de omfattas inte av djurskyddslagstiftningen idag. För djurskyddslagstiftningen, den svenska djurskyddslagstiftningen omfattar djur som hålls av människan. Och här ser man det som att de inte hålls av människan. Vi menar att man borde se det som att de hålls av människan åtminstone när de har fångats. Och därmed borde de också omfattas av kravet då på bedövning inför slakt. Djurskyddsregler i samband med slakt. Ja, sen kommer vi till punkten om certifieringar av fiskprodukter. De tycker vi ska inkludera relevanta kriterier om djurvälfärd i sina fiskkriterier. Det är ju så att djurvälfärd är en viktig del av begreppet hållbarhet. Men tyvärr så avspeglas inte det i de flesta hållbarhetsmärkningarna som finns idag för fiskprodukter. Så det behöver läggas till djurvälfärd där. Och det här är exempel på viktiga delar att börja med. Berikning i uppfödningsmiljön, fodrets sammansättning och utfodringen, utrymme, djurtäthet, vattenkvalitet, bedövning och slakt, relevant även för fiske då, och fångstmetod samt hållning och hantering efter fångst, relevant för fisket, alltså de viltfångade fiskarna. Här samarbetar vi också med andra organisationer, bland annat i en allians som heter Aquatic Animal Alliance, för att certifieringar och märkningar ska införliva mer djurvälfärd i sina kriterier. Sen har vi punkten om upphandling. Upphandlingsmyndigheten ska lägga till kriterier om djurskydd och djurvälfärd i sina kriterier om fiskar, till exempel vad gäller bedövning och slakt. Det är ju så att det finns en kriteriegrupp, fisk och skaldjur, idag hos upphandlingsmyndigheten, som de som upphandlar produkter från fiskar kan använda sig av. Men det saknas skrivningar där om djurskydd och djurvälfärd idag. Så det behöver det läggas till, precis så som det finns idag för andra djurslag. Så det är någonting som vi jobbar för och vill se. Sista punkten som jag tar upp här idag. EU-kommissionen ska besluta om att inrätta ett europeiskt referenscenter för djurvälfärd med inriktning på fiskar. Tycker vi. Det finns referenscenter för djurvälfärd, några stycken, de initieras av EU-kommissionen. Och syftet är att de ska bidra till bättre efterlevnad och kontroll av djurskyddslagstiftning. Så vi ser gärna att det inrättas ett sånt med fokus på fiskar. Och vi ser också gärna att Svenska SKAV, det nationella centrumet för djurvälfärd vid SLU, tar en aktiv roll i det centret. Vi har ju mycket kunskap på det här området i Sverige och skulle kunna bidra, tror vi. Tack så mycket. Och som sagt, läs gärna mer om vårt fiskarbete i vårt nya positionspapper. Ja, tack Linda. Det släpper vi imorgon. Lägg ut på webben så man kan läsa även till de som inte pratar svenska, så finns det på engelska. Men då så, Gytte, varsågod, jag tänkte släppa in dig då. Du har suttit och lyssnat lite och sådär. Har du några funderingar på vad du tycker att politiken skulle kunna göra i ett sånt här läge som vi befinner oss i? Vad säger du? Ja, tack så jättemycket för att jag får delta i det här samtalet. Och tack för väldigt intressanta presentationer både från Per och Linda. En stor anledning varför jag också vill delta i samtalet är ju för att få mer kunskap. Och jag tänker att min uppgift är också som riksdagsledamot att ta med mig
det här samtalet till min riksdagsgrupp och till diskussionerna som förs i miljö- och jordbruksutskottet där jag är ordinarie ledamot. Och jag tänkte utgå från att det kommer att vara ett samtal, men jag ska bara väldigt kort då säga några saker som jag kom att tänka på inför webbinariet, men också efter att ha lyssnat på de presentationer vi har fått. Och inledningsvis vill jag säga att jag tänker med fisket och fiskarnas situation att jag påminns lite grann om de känslor jag hade på 90-talet, i slutet av 90-talet med Göran Persson-regeringen och när Sveriges dåvarande statsminister Göran Persson i en radiointervju talade om att djur är kännande varelser och att han på senare år hade funderat mer och mer på hur grisar har det när man hålls av människor och hur att grisar också är kännande varelser. Och det gjorde intryck på mig, för jag hade ju önskat att höra det i politikens toppskikt under flera år och var själv väldigt mycket djurvän och tyckte att djuren fick för lite plats i den offentliga debatten. Och det var upplyftande då att också en statsminister kunde i en intervju utveckla sitt resonemang när det handlade om djurvälfärd och exemplifiera och reflektera högt kring sina egna känslor om detta. Och det var någonting nytt för mig att höra en svensk statsminister tala på det sättet. Nu kan man tycka det är länge sedan och mycket bara hänt sedan dess. Mycket har också hänt sedan dess och det är säkert ingen vanligare idag. Men när man kommer till den diskussion vi har här idag med fiskar så tror jag att det fortfarande är så att det är inte jättevanligt att höra partiledare diskutera hur fiskar har det och djurvälfärd för just fiskar. Och jag tror att det kommer att förändras. Jag tror att det kommer, precis som då på 90-talet med grisarna, så kommer det att bli en skillnad här när mer kunskap också kommer partipolitiken till del. Då kommer fler företrädare i politiken också fundera på hur vi behandlar fiskar och hur många individer det faktiskt är som lider med det system vi har idag, eller de system vi har idag. Och där vill jag såklart tacka Per och Linda för presentationerna, för det är ju mycket man tar med sig, och inte minst de bedövningsmetoder som Per lyfter fram som alternativ, och där den här koldioxidförgiftning absolut inte fungerar, och enligt hur jag förstår det så skapar det mer lidande än något annat. Den stressen som djuren utsätts för är oerhörd, utan tvekan. Och det är absolut viktigt att skyndsamt använda bedövningsmetoder och hitta verksamma alternativ som gör att fiskarna inte lider på det sätt som idag. Så jag tackar väldigt mycket för den genomgången och för hur problemen som lyftes fram och hur man i sådana fall måste arbeta. Jag tyckte också Linda hade en väldigt viktig synpunkt där som jag också kommer att vilja följa upp i mitt arbete och prata med mina kollegor om. Men det är ju förstås forskningen på området när det gäller just bedövning och slakt och hur det ser ut idag och vilka alternativ som finns. För uppenbart behövs det mer forskning på det området. Jag tyckte också att Linda tog upp flera saker som jag direkt kan säga att det ger inspiration till fortsatt dialog i riksdagen och även på EU-nivån där jag tidigare arbetade. Detta med till exempel referenscenter för djurvälfärd när det gäller fiskar tycker jag är en väldigt konkret och bra idé. Och jag tycker också den här när det gäller certifieringen, att det har jag många gånger själv också som konsument reagerat på, att det är så otydligt vad märkningarna innebär när det gäller djurvälfärd. För det är ju fullständigt självklart att om man väljer hållbart så vill man ju självklart inte att det ska bidra till lidande för djur. Och idag så tror jag vi alla är medvetna om att så är inte fallet. Vi kan absolut inte känna oss trygga med det, inte med några märkningar egentligen tyvärr.
insåg jag, inte minst efter de skandaler som var vid en del kravmärkta produkter som också hade, det fanns skandaler kring slakterier. Och jag måste säga att det är faktiskt en knäck för alla som vill gå och köpa så hållbart som möjligt och vill välja det bästa för djuren. Och som kanske ännu inte har tagit steget till att vara vegetarian, vill ändå kunna försäkra sig om att det inte har varit direkt djurplågeri i en industri. Och där tycker jag det är väldigt viktigt att vi får med djurvälfärden på ett mycket mer tydligt sätt i de certifieringssystem som finns. Så det var mina mycket korta synpunkter efter idag, men jag måste verkligen säga att det var en väldigt bra genomgång och tydligt vad som återstår på det här området. Tack! Ja, tack Jytte. En sak, nu kom du in på några stycken konkreta saker som referenscenter och djurvälfärdsmärkning som är konkret vad man skulle kunna göra politiskt. Men vi tänkte på en sak i vår partigranskning vi gjorde inför valet. Så just i den här frågan när det handlar om bedövningsmetoder så säger vi på en sätt att man ska sätta ett stoppdatum längre fram för att forska och komma framåt så att säga. Men där var det ju väldigt många som fyllde i vete och så brukar inte partier oftast svara. Det var skild ut sig här. Hur gör man liksom för att komma längre i den här frågan, tror du? Jag tror ju att det behövs att vi som är i de parlamentariska församlingar som kan göra skillnad här, att vi ha mer kunskap, och ett sånt här seminarium skulle vara värdefullt, tror jag, även i riksdagen. För det handlar ju om, utgår jag ifrån, att det finns många som ännu inte vet hur lidandet ser ut, och som inte heller vet att det finns sämre alternativ när det gäller bedövning, och sen att det finns möjligheter att gå framåt också. Så jag tror att just detta, denna okunskapen måste brytas. Så jag tror att det är väldigt mycket det handlar om, och jag tror att de flesta som skulle lyssna till seminariet idag skulle absolut vilja ta fasta på ett stoppdatum. Blockeringen bör inte sitta där, att viljan, utan mer att det handlar om en stor okunskap, skulle jag säga. Tack. Jag bollar över till Linda. Varför kan du kanske berätta lite varför vi driver den här frågan om stoppdatum? För det, som Per var inne på, så finns det en hel del kunskapsluckor så där kvar i alla fall. Ja, jo, men det finns ju metoder som vi vet är bättre än koldioxidbedövning, men som Per sa så är det ju oerhört viktigt att de utförs på rätt sätt och är anpassade efter art bland annat, och att de är utvärderade. Vi menar ju att ett slutdatum eller ett förbud som det då är, men med en generös övergångsperiod, skulle det kunna införas så att man hinner täcka igen de kunskapsluckor som behövs. Vi menar att ett tydligt sådant besked från politiken eller från Jordbruksverket, som ju ansvarar för detaljerade regler där det föreskrivs ju vilka bedövningsmetoder som är tillåtna, att det skulle skicka en behövlig och tydlig signal om vart vi är på väg. Att den här bedövningsmetoden, liksom, och det finns väldigt dåliga bedövningsmetoder för andra djurslag också, där vi också vill se ett slutdatum, grisar och fåglar bland annat, eller framförallt. Ja, men jag är övertygad om att ett sådant besked skulle bidra också till att det satsas mer på den forskning som fortfarande behövs. En tydlig signal till både bransch och akademin och oss andra om vart vi är på väg i den här frågan. Ja, en annan sak som jag reflekterar över, det var ju alla vi har varit inne på att fiskar är så att säga en bortglömd djurgrupp som man inte har betraktat på samma sätt som andra djur så att säga, och därför så tänker vi oss att djurvälfärden halkar efter här.
men ändå en, lite det som Gitta var inne på, att man ser att det kanske börjar diskuteras mer och mer. Det är väl vår uppfattning också att det har börjat lyftas, den här frågan. Vad är det som har ändrats i för förutsättningar för att just fiskarnas situation ska kunna lyftas mer just nu? Kanske Per eller Linda eller vem som helst som känns här manad kan säga någonting. Ja, jag kan ju försöka i min syn på saken i alla fall. Och det är väl min uppfattning också lite grann att det får den forskningen som vi har bedrivit har ju fått en del uppmärksamhet ändå, skulle jag vilja påstå. Och jag menar, den exponeringen i sig ökar ju medvetenheten på något sätt hos konsumenter och sånt där. Så att jag tror helt enkelt att ju större kunskaper vi får och ju större uppmärksamhet och medvetenhet som sker framförallt kanske hos konsumenter som kan driva någon slags ställa krav kanske på det de handlar, att det kan verkligen öka uppmärksamheten och lyfta den här frågan lite på, lyfta upp frågan helt enkelt. Ja, hörrni, jag tänkte ta in en fråga från publiken också. Det är från Helena Lard från Axfood som skriver att många anläggningar för landbaserad uppfödning ska byggas ut nu. Vad behövs för att dessa ska kunna få mer human slakt, mer forskning, frågetecken? Finns risken att annars byggs in fel i systemet som gör att det inte går att ändra sig när mer kunskap och också kommer i framtiden? Någon som känner sig manad på att svara på den frågan? Det är lite resonemang kring det kanske. Men ja, Linda, du... Men jag kan... kanske någon vill fylla på sen. Men kanske Per vill säga någonting om slakt av lax. Men... det är absolut risken. Alltså när vi ser en sån här snabb växt av branschen och där vi liksom fortfarande ligger efter på lagstiftningssidan och till viss del kunskaps- och forskningsläget också. Att man bygger in sig i system som inte alls är bra djurvälfärdsmässigt. Samtidigt så ska vi komma ihåg att som Helena nämnde i frågan, det är just lax. Lax är en art som man vill satsa mycket på. Och det är också en art som det finns en hel del kunskap om idag. Så att den här delen av branschen har också möjlighet om man vill och om man prioriterar det att se till att göra så bra som man bara kan när det gäller djurskyddsbiten. Tänker jag. Det är jätteviktigt att de gör det innan man liksom startar en ny del av bransch. Ja, jag sett Gytte viftade också. Nu tycker jag Linda svarade mycket mer initierat, så att jag tänker att det blir nästan jag tycker att det är ett bra budskap att försöka ändå så långt forskningsläget finns att göra det bästa man kan där förstås, så man inte hamnar i en återvändsgränd. Och sen skynda på politikerna och pressa på faktiskt oss så att vi också ger en tydlighet framåt. Det är jag övertygad om att Axfood gör och tänker på, men det är ändå också ett budskap förstås. Tack. Per, hade du någonting på detta? Nej, jag kan väl bara stämma in där också. Och jag menar, det här problemet, eller vad man ska säga, är ju någonting som jag har hört sedan jag började med det här för 5 år sedan ungefär, just att det är att det är klart man måste ha respekt för att det blir en investering och ett risktagande för vattenbrukarna naturligtvis. Men någonstans så får man väl
ta steget och faktiskt försöka fasa ut metoder som vi vet är väldigt dåliga. Och den forskningen vi har gjort visar ju att det är svårt att hitta bra sätt, men förhoppningsvis så är det inte omöjligt att vi ska kunna göra det på ett bra sätt. Ja, okej. Okay, får jag kort bara tillägga att min upplevelse är ju också att man från branschens håll ser positivt på en sån här utveckling och att man efterfrågar tydlighet framför allt i vad som gäller. Så det är också positivt i det hela, tycker jag. Ja, men tack Linda. Det känns som att vi har börjat diskussioner för att fortsätta diskutera. För hur ni, även om det här är ett intressant samtal, men tiden går snabbt och vi har redan dragit över ett par minuter, så vi behöver gå på ett avslut. Och jag skulle vilja tacka er som har varit med som publik här på det här webbinariet och hoppas att ni tycker att det har varit givande och att ni fortsätter att tänka på de här frågorna som vi har lyft här idag. Jag vill också tacka er framförallt också som har varit med i panelen, Per, Jytte och Linda. Stort tack till ert bidrag. Vi kommer att fortsätta att hålla sådana här webbinarium om vad vi tycker är viktiga angelägna ämnen. Och närmast då är den 25 november då vi kommer ha ett lunchwebbinarium som kommer att handla om mink och EU-initiativet Fur Free Europe som vi håller på att arbeta med. Så att det kommer lite mer fokus på EU då. Boka gärna in redan nu och så kommer en inbjudan så småningom. Med det sagt så vill jag tacka för mig. På återseende. Hej då.